Olsson, först in på upploppet, mitt på upploppet, klar vinnare. Applåder för Rolf Olsson. Och det är bakom, ge dem en varm applåd. Nordens vinstrikaste kusken av tiderna, Jorma Kontio, på väg mot 10 000. Hälften så många, 5 000 fixade Frick på sin tid som blir tvåa. Och så är det Landin då, som fixar fjärdeplatsen för en uppgiven och besviken Jansson. Det är han hoppas mera på. Här är alltså en 25-30 000 segrar på väg in i vinnarcirkeln. Att stjäla loppet på det här sättet är ju lite fräckt, va? Ja, det var det, va? Men jag hade en bra häst, han bara löpte på. Tjenare, Sven-Erik. Kul att vara med i det här gänget, hur känns det? Ja, det känns bara bra. Att de inte lät dig vinna, du är ju trots allt Altmeister här. Ja, man tycker väl det. Du körde galopp, Kon Jorma, det var inte meningen, va? Ja, det är bra, på ny och fin och köra. Bra ryck och gym. Jansson, sist här, det brukar du inte tycka om. Nej, jag körde lite för sakta. Gjorde det, va? Hur kändes det? Jättebra. Vad ska man säga? Återkommer den här utmaningen? Du fick ju stryk nu, det är du inte van vid. Nej, men det var du så. Han gick bra min häst. Så är det. Ganska kul ändå, va? Ja, jätteroligt. Så är det. Då rycker han undan där framme nummer ett, MT Insider. MT Insider har fått några längder ner till 4 Action Launcher. Det blir Hemma Segerol, alltså 1, MT Insider! Ja, vad härligt. Vad härligt, Olle Alsén. Vilken underbar segergest. Det är hemmaseger i andra avdelningen. Från start till mål. Alsén, MT Insider. Och jag kan lova er att det är glädje i vinnarcirkeln när hela det underbara gänget runt MT Insider. Olle Alsén, mina damer och herrar. Så jädra snyggt, Olle, va? Du la upp det flera veckor sedan, finslipade på Solvalla och så satte du honom idag. Snyggt jobbat, säger jag. Hur känns det? Ja, det känns... Ja, det är precis som du säger. Jag har siktat på det här under en längre tid. Och man har ju tänkt på att sista veckan, kanske dag och natt. Men ja, det är fantastiskt skönt. It's going down. I'm yelling tonight. You better move. I tredje spår två Tangenhop. Det är två Tangenhop som har kopplat greppet med 100 meter kvar. Längre ut 9 Titan Tabak. Två Tangenhop har någon längd till 9 Titan Tabak. Björn Karlsson får revansch bakom två Tangenhop. Ett imponerande insats och imponerande vinnare av Gunnar Wallbergs minne 2015. Tangenhop. Vad lång du är, Björn. Har du växt ännu mer nu, eller? Nej, nu växer jag bara på bredden och det är ju halvjobbigt faktiskt. För då kan jag bara hålla mig till kallblod och varmblod och orkar inte dra mig längre. När Mjörneröd och Jansson kom där, 12:orna kvar, att Jansson blir ju hängande kvar där ute och det var ju liksom perfekt att föra mig i rygg där. Och sen vart det inte så då, men fy fan vad bra han är alltså. Han var det, va? Det är fruktansvärt. Du, känslan när du tog ut segerskäft, segern när det var 30 meter kvar, du blev nästan lite bekymrad. Nej, men jag vet ju att han går ju full fart in i sista steget också, så det, ja, det här var för jävla skönt.
100 meter kvar till start. Där lämnar startbilen fältet inifrån ett Mosaic Face. Mosaic Face som länsar undan. Ludvig Holgini vinner Prins Daniels lopp 2015-1. Mosaic Face, pisken i vädret, Ludvig Holgini. Nej, han har känt så fin i jobben, hästen. Och jag blev oerhört glad när sportchefen på Gävle, Mattias, ringde mig och frågade om jag var intresserad av att få ett wildcard. Och det var jag, men så jag ska köra häst med, jag ska köra jobb med hästen om 2 dagar, då får du definitivt besked, för att det har varit jävligt pinsamt både för mig och Mattias som inte hästen har levererat. Och sen kör jag ett jobb, han känns grymt fin, så ringer Mattias och jag kommer. Jag tycker för min personliga del att det här var jättestort. Hur vill du räkna in segern i det loppet? Ja, absolut, det är en av mina största seger, eftersom hästarna kommer ju inte alltid tillbaka när man har bekymmer med dem. Ludde, grattis och välkommen till Stockholm nästa vecka. Tack så jättemycket. Tack. Ludvig Holgini! För 2 Gnista Sadonis utmanas av 9 Horgen Ulven. 2 eller 9 in mot mål 2 Gnista Sadonis. Robert Wilhelmsson, segergest. Ja, skål på det, Robban. Mina damer och herrar, Robert Wilhelmsson. Det är roligt att få vinna på en sån här dag med en så fin häst. Det är jättekul. Vad är det för gäng? Högbygänget eller vad det heter? Ja, det här gänget, de har varit i stall här ungefär över ett år eller 1,5 år nu, och det har funkat jättebra, tycker jag. Är det inriktning kallblod alltihopa eller? Nej, jag har ingen inriktning, utan jag vill träna fina hästar, och sen om det är varm eller kall, det gör inte så mycket. Du säger som Alcén, vant eller kvall, kvitta lika, jag tränar åt er. Ja, precis, det är den slogan vi kör här i Gävle, tror jag. Och så sparar du födelsedagskalaset till ikväll. Ja, precis. Det var perfekt. Gratulerar. Tack så mycket. Robban Wilhelmsson som vinner med imponerande Gnista Sadonis. Radio's on and I move.